utanför Gällivare, närmare bestämt till Bolidens gruva i Aitik. Varför har vi hjälmar på oss? För att vi står inne i en grävskopa. Det här är Torbjörn, det här är en fruktansvärt stor skopa. Ja, hej, jag heter Torbjörn Kjellson. Jag är bergsingenjör här vid Bolidens Aitik-gruva i Gällivare, norr om polcirkeln. Hur stor är den? Hur mycket går det in här? Den här skopan rymmer 43 kubikmeter. Och det motsvarar ungefär 80 ton berg. Ja, hur många liter diesel slupar den här i sig på en timme då? Ja, den här tar ingen diesel. Grävmaskinen, den är elektrisk. Okej. Okay. Alla grävmaskiner och borrmaskiner är elektriska. Du har en tjock sladd till den? Jo, den här sladden, spänningen är 6000 volt. Och herregud, det är inget för elallergiker alltså? Nej. Och frågan som jag måste ställa då är det någon som har kört av sin egen kabel någon gång? Ja, det har hänt, men det är ytterst sällan. Och jordfelsbrytaren löser ut då, eller? Jo, det gör det. Får vi hoppas. Ja. För er som inte har hjälpt ser vi alltså inuti den enorma lingrävaren nu. Hur mycket olja går åt på ett dygn i en sån här maskin? Ska den göra med något överhuvudtaget? Kanske 50 kilo. Amerikanskt fett. Hur får man loss det? Det är som att lasta ombord på de här truckarna. Hur får ni loss det? Vi har stora borrmaskiner som borrar 17 meter djupa hål. Med en diameter på 311 mm. Det är så här grova hål. Och så fyller man med ett ton sprängämne i varje hål. Och igår sköt vi den här salvan som vi har sett hur man lastar. Så det är det de skyndar sig? Ja. Och då sprängde vi loss 1,2 miljoner ton berg. Hur mycket kilo kan du lyfta med den där skopan? 100 ton. Vad är det ni utvinner? Ja, vi utvinner kopparkis och det finns även guld och silver i det. När det regnar i Aitik, då brukar jag alltid gå in och ställa mig i... Det regnar småstenar, vad är det man säger? Det ser väldigt, väldigt svårt ut. Men finns det någon liten manöver som du skulle våga låta en halvt obegåvad skåning göra? Ja, vi får testa. Vi har inget ryckare än. Du anar inte hur glad jag blir. När du kör nu så ser det ju väldigt lätt ut naturligtvis. Men vilket är det som är det allra svåraste att lära sig? Ja, det gör alla moment samtidigt. Då drar du den där motorn och trycker den där fram lite försiktigt. Har jag det med mig nu då? Så kan du prova att tömma. Här är du. Varför slutar den inte svänga? Åh, helvete! Ja, det vore synd att säga att jag har dragit in den stora värden till Boliden idag. Men tack så hemskt mycket för att jag fick testa. Tack så hemskt mycket. Nu är jag lite lyckligare. Nu ska vi låta dig jobba i fred, tror jag. Den här lingrävaren lastar ombord sten som väger ungefär lika mycket som hela Säffle. Stenen är full av koppar som är värd ungefär lika mycket som hela Kenias BNP. Och slutligen lastar de ombord på en lastbil som är 10 gånger större än vad du någonsin trodde var möjligt. Det är sammanfattningen av Aitik. Fy fan vad stort det är. Vad kostar ett sånt här däck? Det kostar 125 000. Hur mycket soppa tuggar den i den här i sig då? Jo, den drar 400 liter i timmen. Nej. När den kör upp med last. Inte 400 liter? 400 liter i timmen. Fan, då får ni hit all diesel. Ja. Det kommer en tankbil 6 dagar i veckan från Piteå och den har med sig 47 000 liter varje gång.
En sån här stor tankbil. Ja. Jajamän. Jag heter Helena Appelqvist och jobbar som truckförare i IT. Ja. Filmteamet vill provköra lite. Går det bra? Vill filmteamet provköra truck? Bara några meter. Absolut inte. Okej. Okay. Ja, det är raka besked. Ja. Det respekterar vi. Det är tjänstefel av mig att inte fråga. Ja. Framförallt, men jag har kört lingrävare. Men det får inte du berätta på bussen, tror jag. Nej. Ja, du Helena Appelqvist. Ja. Nu vet du hur du ska stanna då. Nej, han tutar. Ja. Fan, ska det vara så? Ja. Hur mycket kan han lasta på? Vi får börja köra, då kan den väga. Men cirka drygt 200 ton. Du ser ju undan från ovan. Mycket. Ja, det är mycket. Så det är ingen risk att det rasar ner grejer på oss? Jo då. Det kan du göra. Men, går inte det genom taket nu? De säger att den här trucken, den här hytten tål hela truckens belastning. Så om man skulle volta skulle den hålla för det. Vi drar. Tack så hemskt mycket. Tack. Det var jätteroligt att träffa dig. Fantastiskt. Lycka till. Och nu tror ni att jag inte tänker göra en konst. Men det gjorde jag. Jag gör alltid en konst. Glöm aldrig det. Men sen när ni har slutat bryta här har du berättat att då kommer det bli... Ja, och då kommer hela gropen att fyllas med vatten. Och då kommer det bli Sveriges djupaste sjö. Ja. Men hur lång tid kommer det ta från att ni slutar pumpa till så att den är full? Ja, det kommer att ta 60 år. Åh, herregud. Ja. Nu har vi testat jättegrävskopan. Jag har fått åka i trucken. Tack så hemskt mycket. Det var jätteroligt. Okej, nu tar vi kaffe. Nu är det kaffe. Var ska vi ta kaffe? Där. Där. Shit vad de kom. Ja, jag pekar lite i förväg. Ja, lite.